Jag har varit vd i Nanocap i snart ett år, men har jobbat inom gruppen sedan 2015. Både då operativt i innehav och även ingått i styrelseorgan i olika av våra innehav. Jag tycker att det är otroligt kul att göra nya affärer i spännande tillväxtbolag. Och det är hela arbetet från ax till limpa. Och det är alltid lika skön känsla när det har gått igenom. Vårt fokus ligger på att fortsätta utveckla våra innehav och vår industriverksamhet. Och parallellt med detta så söker vi givetvis regelbundet efter nya förvärv. Det är tuffa omvärldsfaktorer som är där ute idag, men vi försöker att agera agilt och jobba efter de förutsättningar som finns och försöka positionera oss framför allt så bra som möjligt tills den dagen det vänder. Så att vi försöker se möjligheterna i den här tuffa tiden som ändå är. Vill man exponera sig mot internationella tillväxtbolag så ska man absolut investera i Nanocap. För jag tror att vi kommer göra en riktigt spännande resa framöver.